Vår hockeyexpert Sanny Lindström, gamla hockeyspelaren, har bloggat här inför matchen om att det var oansvarigt av läkarteamet att låta dig spela efter hjärnskakning där. Inom hockeyn så är den här hjärntrappan man pratar om väldigt, väldigt viktig. Vad tycker du? Hur gick snacket? Nej, alltså det är ju upp till en själv. Herregud, jag mådde bra. Jag menar, sen kan ju läkare och allt annat avråda än att spela, men det var ju ingen stor hjärnskakning, det var en liten sådan, och den gick bort hyfsat snabbt. Jag hade inte så ont i huvudet mer än någon dag efter, och det känns det bra så spelar man, alltså i min värld. Sen får han tycka vad han vill om mitt uttalande, men jag har inga men idag av att spela, och det tror jag inte jag hade haft om jag spelat igår heller. Och det finns ju en förhöjd risk såklart om man skulle få en smäll till att den tar ännu värre, med tanke på att du har haft en hjärnskakning. Det var du säkert medveten om, men du valde ändå att ta den risken i så fall. Ja, jag vet inte. Jag vill spela matcher, jag är en tävlingsmänniska. Om någon ska hålla bollen borta så får de i så fall hålla mig borta, och då får de dra bort mig därifrån. Jag vill spela matcher. Sen, jag lyssnar ju på såklart läkare också, men så länge jag känner mig bra så spelar jag.